Datumet är den 19. 19. I 19 maj. Första stoppet. Ja, bra. Och så kommer Sjöven mot mig! Kram! Är du filmad igen eller? Ja, jag filmar. Nu ska du få en kram. Hur kändes första loppet? Tja! Hur kändes första loppet? Fy fan vad skönt det var! Det var ju inte kallt eller? För dig då? Inte kallt. Inte kallt. Det var ju utlandsvärme. Nej, det var kallt. Det kan ha varit värme då. Det var som utomlands. Ja. Härligt. Vad ska vi säga till tittarna? Vad säger ni? Rekommenderar att vada tidigare när det är så här varmt. Nästa år, januari månad. Eller? Nej. Nej, februari. Nej. Mars. April. April, ja. Sen mars. Ja. Sen. Sen februari. Ja. Sen mars, januari. Så. Sen december. Då kanske vi kan ta min när jag fyller år kanske den dagen. Om vi får se. Okej, men då får vi tacka alla publik som har tittat. Vinka i kameran. Vinka.